Framtidens hållbara transportlösning är redan här. Tåg är som bekant det mest hållbara och det mest energieffektiva transportsättet för både passagerare och gods. Om vi skulle kunna jobba betydligt mer med proaktivt underhållsplanering och utnyttjande av den teknik som redan finns på och på sidan om fordonen, så skulle vi kunna utnyttja ännu mer av järnvägens inneboende kapacitet. Genom att utnyttja mer av järnvägens inneboende kapacitet redan idag skulle vi kunna föra över en högre andel såväl gods som passagerare till järnvägen och därigenom nå klimatmålen ännu snabbare.